substanser som finns i kosttillskott i vilka kosttillskott och färg som helst. Så jag vill varna andra atleter och andra fighters så att inte ni går i samma fälla som jag har gjort. Jag tog mig tiden att skriva ner tal här. Och läsa det för dig, jag ska försöka hålla det kort. Angående min match här i Superior så har jag haft grönt ljus från dopingnämnden hela vägen. Det här testet på mig som jag var positiv för togs efter min förra match här, 29 oktober. Idag är det 30 april. Att vänta med att stoppa det här och stänga av mig efter jag har väckt in så sent som igår har jag faktiskt ingen svar på varför nämnden har gjort. Då jag har haft grönt ljus. Jag har haft en advokat som har haft en dialog med dem. Så sent som i onsdags kväll gav de mig grönt ljus. Och när jag kommer och väckt in igår morse så säger de att min match hade blivit inställd. Jag har under min karriär försökt vara förebild och förespråkare för kampsport. Jag har varit proffs i år i 10 år. Jag har försökt representera Sverige i alla galor jag varit med i så gott jag kunnat. Ibland har jag vunnit, ibland har jag förlorat. Tack så mycket, det värmer. Under min 10-åriga karriär så har jag fightats i alla stora galor, både i MMA och i grappling. Och nu till det tråkiga, jag har aldrig blivit kallad en stjärna. Fram till igår, då MMA-stjärnan David Björkgren är fast för doping. Det är så det ska vara idrottsman i Sverige. Så vi ska se framtiden se ut för oss. Jag tycker det är jättetråkigt. Jag var även delaktig i en välgörenhetsgala, eller vad man ska säga, för Japan. För de offer som varit med om jordbävningen. Idag fick jag ett mejl att de tar avstånd från mig. Och de vill inte att jag ska vara med och göra välgörenhet för dem. Jag tycker att Japan och deras offer för naturkatastrofen är viktigare än kosttillskott. Eller vad tycker ni? Jag kommer lägga alla pengar jag har, all energi och allting för att få de här 2 åren reducerat. För jag kommer komma tillbaka hit och fightas fram till er igen. Jag lovar. Tack så mycket David. Det krävs jättemycket mod såklart att komma in i rollen som känslolad och